kanske hittar vi varann. Vissa saker han är kapp, vissa saker sprang ifrån, yeah. Vissa saker sprang ifrån. Va? Hoven. Jävlar! Det var ju inte dåligt. Fet gädda, kort som fan. Ja, fin gädda på 5,02 med hoven. Vi ska ta bort det sen också. Tog en McRubber Junior. Färgen 10 sen. I vaskanten där borta. Riktigt fin. Ja, precis tagit den. Kan den väga 3 någonting? Ja. Jag har precis fått en 5,88 gädda. Prick 100 cm. Enda beviset är det här. Och det här. Den sprattade i. Men det är bara att ta nya tag på det igen. Inte som de andra flickorna jag gick i skolan med. Jag och mina boys, vi alla var konstiga. Bakom varann var vi kalla och nonchiga. De som var som oss var de vi kallade kompisar. Gjorde skit, aldrig jag vi kallade på varann. Hängde hela truppen, allihopa delade sutten. Innan vi drog hem tog påsen och delade upp den. Ville ta ner mig på jorden men jag var mer i luften. Försökte spela tuff men du såg igenom bluffen. Fan, man måste vara cool. Så jag satt tårarna i halsen. Yeah, fan, man måste vara. Tjena igen. Idag är det en ny dag. Och jag och min familj ska åka ut med vår stora båt ut i skärgården. Och fiska lite allt möjligt. Jag har fått med mig min lilla gummibåt som jag fiskade från igår. Och ute i skärgården så ska jag fiska med bland annat busterjörk. Riktigt hett jörkbete. Så funkar typ överallt. Det här kan man fånga väldigt mycket gädda på. Många som känner igen den behöver egentligen ingen presentation. McMeetail. Väldigt enkelt att jörka. Sida sida. Med en fladdrande jigstjärt. Där kan man fiska med en helt vanlig spinutrustning. Kan man bustjörka också, men framförallt den här. 47 gram. Lite mindre bete. Men väldigt, väldigt bra. Ett tredje bete jag tänkte fiska med är McRubber. 21 cm, 90 gram gäddmagnet. Riktigt het. Och ett av de bästa betena som finns. Atom. 35 gram, typ 10 cm. Fångar enormt mycket fisk. Och har gjort det i många år. Riktigt, riktigt bra bete. Ja, nu är vi på plats ute i skärgården. Fiskar lite gädda. Dragit en precis på Sassa Pike. Fiskar med både det och på det andra spöet kör jag med en McPike 21 cm i färgen norsk. Eller dansar vi ihop, yeah. Kanske hittar vi varann. Vissa saker han är kapp. Vissa saker sprang ifrån, yeah. Vissa saker sprang ifrån, yeah. Sprang ifrån. Jag slängde gang signs på skolfotot. Som ett stort pucko. Växte upp fort och blev kvar i samma port. Och tiden sprang i kapp det som ett sommarlov mot slutet. Jag och Katta tog festen från kaffeopera till akuten. Ta en drink med mig. Vem kan dricka mest? Min son Eriksson var wingman, skicka sms. Det slutade alltid med kom som en webbadress. Och alla var som Micke Bindefält. De hade hemmafest. Men jag var hemma mest. Lite där i rösten.
Jag satt tårarna i halsen. Liten gädda här på Sassa Pike. Första gäddan för dagen. Det är kul. Ja, nu är vi och fiskar här ute i skärgården. Och vi ska lite gädda med Sassa Pike. Lite olika skeddrag. Det är sekt, det är soligt så att gäddan är väldigt tröga. Men några följare och igår fick jag några gädda, men du nöter på i solen, det kommer bli svårt, men kanske lyckas peta upp någon gädda. Andra fickorna jag gick i skolan med, jag och mina boys, vi alla var konstiga, bakom varann var vi kalla och nonchiga. De som var som oss var de vi kallade kompisar, gjorde skit aldrig jag vi kallade på varann. Hängde hela truppen allihopa, dela sutten innan vi drog hem, tog på sen och dela upp den. Ja, vi hämtar på er, Sissa. Och in den. Nej, det kommer lossa. Hejdå. Det var en snabb catch and release. Men det är schysst mot dem. Och Sassa. Svara sms för långsamt. Här konstant halvt död i zombieland. Och även fast du var en hjälpande hand, så var det klart att jag inte ens var hälften en man. Så förlåt för att jag var en motherfucking douchebag. Var inte meningen av mig att vara ovärd. Har inte hittat hemmen men är på god väg. Och när jag gör det så hoppas jag att du stod där. Jag menar står där. Och då vet jag vad cool är. Och sätter inte tårarna i halsen. No, för jag lovar, jag lovar. Jag satt tårarna i halsen. Det sköt! Stor fisk på! Pressa lite! Det går! Han sticker! Shit! En riktig axel!